Ja, nu de här är dagens sommargäster. De är nyss hemkomna från New York där de spelat in ett stjärnspäckad romantisk komedi som vi får se resultatet av i vinter. Så är det. Välkomna hit, David och Helena. Tack. Tack. Det är första gången jag är sommargäst. Jag har aldrig varit det. Så att... Det känns grattis. Det är ju så pirrigt och nervöst. Ja, jag ska göra mitt bästa. Du får hålla Helena i handen under de kommande minuterna. Ja, men det kan också se konstigt ut. Men ni kom ju hem i lördags, va? Lördags från New York. Mm. Hur har det varit? Fantastiskt. Eller? Ja, men det har det ju varit. Alltså, det är ju lite speciellt att komma från Sverige med en långfilm i New York. Men vi känner oss ju lite märkvärdiga om vi ska välja. Ja, faktiskt. Eller vi gjorde det då i alla fall. Ja, jag är det fortfarande. Ja. Blir man lite mer divig för att man är i New York? Liksom, att, absolut. Hallå, var är mitt kaffe och sådär? Jag tycker jag märkte en skillnad på dig faktiskt. Det är inte divighet, men det blir en upp... Ja, men det tycker jag. Alltså, såhär, tycker du att jag blev divig lite, i New York? Men lite mer sådär... lite mer på gång om man är lite mer så upp i sig själv. Måste ju vara en ärlig. Amen. Och det är ju skådespelare från början. Ja, jag kommer hit och blir dissad. Nej, men du vet vad jag menar. Men, nej, och det är jättekänsligt, kommer du märka när jag intervjuar. Och det här bara fortsätter. Nej, men det var jättekul att jobba med dig. Men, nej, men jag tyckte att det roliga var att liksom, man kände så här... Man har ju sett mycket romantiska komedier just som utspelar sig i New York. Och stå där och få spela in dem. Jag vet att jag sa till dig någon gång, nyp dig nu då. Nej, men det brukar vara Tom Hanks och Meg Ryan, men nu är det du och jag. Ja, men precis. Ja, men det var bra. Man vill ju njuta av ögonblicket, för jag vet inte hur många till långfilmer man kommer få spela in i New York. Men du var jättebra tycker jag på att påminna om det, att vi liksom skulle njuta nu. Och inte så, här, så att det inte alltid blir så här att man oh, det är så viktigt och det måste vara så här. Utan, men det tycker jag vi var ganska bra på. Ja, nej, men för sen är det ju så här, det viktiga är ju också att inte... Att vi ändå jobbar och att det ska bli bra så. Men det var liksom, kändes som att det var viktigt att påminna sig själv att vi inte var i Trollhättan som vanligt. Utan att vi faktiskt... Ni fick mer en film hemma. Men är det krångligt att komma som svensk tv-team till New York och spela in? Är det mycket så här... Vi hade ju ett amerikanskt team i ganska stor del. Annars är det ju absolut precis som du kan tänka dig där. Jättekrångligt. Spärrar ni av miljöer och grejer också? Ja, så det var ju också lite grann. Kanske inte en hela gatan. Det var inte Times Square. Men titta, här står ni. Titta, här är jag avspärrat. Där står jag och är divig, David. Ja, nej, men det där var ju faktiskt lite speciellt. Alltså, jag menar, vi spelar ju naturligtvis här förälskade och drar runt i den där stan. Och liksom så här. Det är lite som en, vad kan man säga, en film i filmen på något sätt. Man kunde ju säga... Nej, men vi kanske ska berätta lite om historien. Ja, så här, alltså, den här filmen är ju egentligen en film som handlar om flera olika kärlekspar. Det är kärlek i flera åldrar kan man säga. Men just vår historia är ju lite den här mitt i livet i historien. Mm. De är båda gifta. Jag är skådespelerska som bor i New York och har lyckats utomlands. Så kommer jag hem och då, för att göra en svensk film. Och då träffar jag Robert, som då är min gamla ungdomsförälskelse. Vi var ihop när vi var så här 19 typ. Mm. Och sen så bara smäller det till. Ja, men den där kärleken som kanske många kommer känna igen sig. Så här, hur hade det blivit om Jag hade valt vi hade honom. Gått på det där spåret? Mm. Och jag är mitt då äktenskap och ditt också för den delen. Men lite så här, man varit ihop en stund. Man börjar slarva lite, kan man väl säga. Så här, det är inte kaos i äktenskap. Ja, men också så passion händer. Det är och det är lite dåligt i mitt. Och så dyker hon upp den där liksom solstrålen som också är så här, som har slagit igenom och är stjärna. Och då får jag lite uppmärksamhet. Men alltså, och då nu gör du ju ner det. Det är väl också kär. Ja, det är bara uppmärksamhet. Ja. Men alltså, jag menar... Samarbetet har inte alls, som ni märker. Men filmen kommer att bli bra. Men Helena, du har gjort research för det här hela livet, kan man säga. Inte bara att jag är skådespelare och jag har bott i New York. Och jag spelar då i filmen att jag är gift med en man som spelas av Eagle Eye Cherry, som då var min pojkvän under 8 år när jag bodde i New York just. Ja, ni hör ju. Så du spelar själv? Ja, och sen har ju du och David och jag har ju spelat ihop lite. Nej, men den är ju verkligen som gjord för det på riktigt. Ja, alltså, ni tänkte väl lite på mig? Ja, vi tänkte lite på dig. Ja. Nej, men det har varit skitkul. Vi har ju ett ganska bra samarbete utom att vi tjafsar lite. Men vi tyckte Staffan Lindberg då, som har skrivit och regisserat och så här, men vi tyckte någonstans att det var lite läge för just en kärleksfilm i tanke lite grann på också hur läget är i världen. Och att det är liksom, det är väldigt otryggt, men just kärleken, det är det som vi så här någonstans kan styra själva. Det som vi behöver och det som vi någonstans har kvar, som ingen kan ta ifrån oss. Och sen eftersom vi är förtjusta, och jag är också med och har skapat den här filmen, så är vi väldigt förtjusta i just att göra filmer som kan locka
en bred publik. Mm. Så just därför som Helena säger så är det är kärlek i alla åldrar. Allt ifrån den unga bloggerskan, vi någonstans på mitten, mitt i livet, hela vägen upp till Kjell Bergqvist då, som spelar den äldre generationen med kärlek. Man kanske har gett upp. Det kanske inte blir någon kärlek. Så att det är ju en stor kärleksfilm helt enkelt. Men nu måste jag fråga, du säger att kärleken är den enda som inte lämnar oss. Och med utgångspunkt där, hur bra är ni själva på det då? Mm, det är en bra fråga. På romantik. Mm. Jag är ju så här romantiker, evig romantiker. Jag hoppas fortfarande träffa den stora kärleken, och det tycker jag med vår film. Jag tror liksom det ger folk hopp. Antingen att kärleken ska vara eller att kärleken ska komma. Och jag är ju själv, eller vad man säger, på ett fint sätt. Så jag drömmer om kärleken. Mm. Den kanske kommer. Ja, men jag är ju, eftersom jag har velat göra den här filmen, men jag är väldigt så här förtjust i liksom, ja, men kärleken blir nog viktigast för mig någonstans. Det märker jag så att den är alltid viktigast. Den måste vara på topp. Det spelar liksom ingen roll om det bara är jobb eller någonting. Men du är duktig på att hylla den då, där i den gråa vardagen. Ja, det är ju svårt att alltid så här sitta bakåtlutad i Nyhetsmorgon och säga jag är fantastisk på kärleken. men jag tror att det är så här, jag är inte alltid bra på den, men jag mår dåligt när jag inte lyckas eller om jag inte liksom så här, har den till 100% runt omkring mig. Mm. Så det är därför jag brinner jättemycket för den här filmen. Och det känns som att vi har någon, det är alltid svårt själv då, apropå att vara självgod, men det känns som när vi har spelat in den nu, att det är en ny form som vi inte har sett i Sverige, eftersom det är flera olika historier som binds ihop. Och det är som att vi har någonting på gång, tycker jag. Sen vet man aldrig hur bra det blir, men jag tycker det känns som att det känns nytt i det vi försöker så här, säga och berätta och... Att vi men det är en åt... film jag hoppas att vi har gjort. Alltså vi vet ju inte. Den ska ju klippas och allt sånt där. Men som det känns så är det en film som folk kan bli lite lycklig av. Ja, verkligen. Det är en film med mycket ljus och hopp. Och jag tror, precis som du, att liksom, som världen ser ut idag med alla Trump och alla vad fan. Förlåt, man får inte svära. Men då tror jag att vi behöver det. Jag tror att alla längtar efter att Man ska må bättre efter filmen. Ja. Men sen är ju som vi alltid gör när jag jobbar med Staffan, så det är ju också mycket humor i det. Att det är tanken, det ska liksom vara dråpligt. Och det, alltså när jag säger kärlek så kan det låta klyschigt. Det finns ju massa i de olika åldrarna, så försöker vi vara så pricksäkra som möjligt. Hur ser kärleken ut mitt i livet och med sex och allt det innebär? Och, ja. När kommer den, filmen? I vinter. Så nu klipper vi siktar mot juldagen, tror jag. Ja, jag vet. Jag är ju sån som inte sticker under stol med det. Det finns andra som är känsliga. Det är klart, för juldagen vore som en dröm. Ja. Mm. Jag tror att det kommer jättebra. Med er två och alla de andra så blir det någonstans. Det var i alla fall väldigt roligt att göra det. Ja, visst. Tack för att ni kom, hörni. Sen var det en annan känslig... Nyhetsmorgon är slut. Vi tackar er för att ni har kollat. Vi är tillbaka imorgon. Jag och Maria, vi kör stenhårt då igen. Nu fick inte vi svara på frågan heller om det här som har varit ivägskickat från igår. Jag kommer upp på några sommarfrågor. Ja, det hann vi inte med.